Eva Bergman var en pionjär för kvinnor inom affärslivet i Eksjö. År 1859 startade hon tillsammans med systern Hilda en tapisseri- och modaffär i faderns hus vid Stora torget. Enligt en beskrivning från ett av Eva Bergmans kusinbarn var Eva en myndig kvinna som skötte affären med hård hand. Hennes klädsel tydde också på att hon var innehavare av en modeaffär samt att hon hade god och självständig smak i fråga om kläder. Så småningom såldes modeaffären och Eva gav sig in i affären med fastigheter. Familjen ägde ett stort sammanhängande markområde söder om kyrkan, det som kallades Starabålet. Eva Bergman lät uppföra gamla posthuset i hörnet Södra Kyrkogatan Österlånggatan. Hon sålde mark till kyrkan för anläggande av kyrkpark. Hon sålde tomt till ridhuset och till hundramannaföreningen. Eva Bergman köpte också upp gårdar i Eksjö på exekutiv auktion. Gårdar som hon sen sålde vidare med bra förtjänst. Vid mitten av 1800-talet luckrades lagstiftningen upp vad gällde bland annat näringsfrihet och kvinnans rätt till självbestämmande. Eva Bergman tillhörde den första generation kvinnor som såg till att ta vara på de möjligheter som uppstod.